Det här med att hitta jeans om man är lite kurvig, som jag. Lite mer av allt. Liksom lite höfter, lite rumpa, lite lår. Sådär. Lite mer feminin form. Helt. Är just jeans ett problem jeans om man är kurvig? Det är så svårt. Och jag tror att jag får väldigt många frågor om det här. Och jag vet att det är många som tycker att det är svårt. Vad är det som är svårt med det då? Alltså det är svårt för att man vet inte riktigt. Det finns ju en uppsjö av modeller. Det finns en djungel av olika jeans. Och vad ska man då ha för modell? Och det är väldigt svårt. Och jag tycker att det är svårt. Och jag har ändå jobbat med det här i 19 år. Då kan man ju förstå att alltså, det är ju knepigt. Så vad är dina bästa tips? Mina bästa tips. Jag har lärt mig nu vad det är jag ska ha. Och jag tror att många har en liknande figur. Man har höfter och rumpa och sådär. Och då stretch i ledordet. Det är liksom det som är nyckeln till hög midja gärna. Så att man liksom drar åt, sitter åt, håller inne saker. Så att man håller inne magen och rumpa och sådär på plats. Så att stretch, gärna hög midja. Raka benslut. Här har jag raka benslut. Det kan stuprör? Eller? Nej, alltså att de är raka. Stuprör de går in så att de är smalare ner till. Det här är raka, vilket gör att det balanserar upp de bredare delarna, höfterna. Då, till, det blir en bättre balans om man har raka benslut eller lätt utställda benslut. Som också kallas bootcut. Sen, det här med stretchen. Känn på de här. Det är liksom stretch åt två håll. Så att det blir liksom, ja, det är både elastan och polyester i de här. Vilket gör att, så att det är en blandmaterial som gör att det liksom håller in och sådär. Det brukar bli bra. Finns i både liksom budgetvarianter sån här och även lite dyrare. Jag tycker det är nästan stretchmaterial i de flesta jeans nu för tiden. Ja, det är väldigt vanligt att det har blivit så. Att man liksom, för att det också ska hålla formen bättre. Ja,